Upphovsrätten betyder att den som äger dessa, alltså upphovsrätten, är den enda som får bestämma hur ett verk kan dupliceras och spridas ut. Det är ingen annan som har rätt i det här. Så vi har köpt skivor, så har jag inte fått upphovsrätten. Den finns alltid kvar hos den enda person som inte har skänkt eller skrivit över det till någon annan. Jag kan i min tur inte bestämma hur det här ska göras, utan den rätten finns fortsättningsvis kvar. Det gäller också för dig som lärare, då en elev har gjort ett jättefint projektarbete, så kan man inte utan vidare dela ut det till resten av klassen utan elevens medgivande. Det här är precis två likadana saker.